Tjena Christer! Bap, Millennium, Autograph, Card in Every Pack. Och den här är din. This one is yours, my friend. Jag vill se. Vad du kan tänkas få i denna afton. Jag ser en svensk basebook längst bak. Mattias Ölund. Den får du. Vi gör en Guy Herbert. Röd parallell. Numera till. Kom igen då. Okej. Okay. Jo så. 1000x har vi på Guy Herbert. Och auto. Radek Dvorak. Florida Panthers. Gött. Tre kort där, Christer. Tack så mycket.